På tal om mörker, har någon här sovit med Erik någon gång? Alltså jag menar i samma kommun typ. Han snarkar. Jag vaknade vid 6:30 av att han snarkar. Jag var helt sjukt. Var det. Jävlar var det. Det gör han ju vaken också. Ja, det. Jag kan höra ibland när jag spelar in så här Insta-stories att jag är en vaken snark. Fy fan. Shit, det var. Men det blir intressant. Du sa 23 juli va? Ja. Hörselkåpen med. Ja. Ha med det. Speciellt om man ska ta en öl också, då blir det bli ännu värre. Shit. Nej, vet du vad du gör? Väck mig och be mig lägga mig på sidan. Jag snackar tydligen inte då. Får gå upp och vända på honom. Ja, gå upp och vända på honom. Nu är det din tur att gå och vända på mig. Men jag orkar inte. Jag vänder på honom förut. Nej, nu är det din tur. Vi drar lott då. Men en diabetiker med oss måste vändas 4 gånger per natt.